Här står jag nu vid Babelsberg i Kramfors. Från berget finns det utsikter åt flera olika håll. Bland annat från den här sidan som vi står nu så har man en fin utsikt över Björstaberget och massa, de många hus som ligger där. Uppe på Babelsberg finns det gamla ordenshuset som nykterhetsrörelsen byggde i början på 1900-talet. Här finns också en väldigt berömd trappa. Birger Norman har diktat en berömda ord om den där trappan. Nu revs den ursprungliga trappan för några år sedan. Men istället har man byggt upp en ny och ganska spektakulär trappa som på ett vackert sätt följer bergets form. Så att vill man se Kramfors från olika håll så kan man bege sig upp till Babelsberg. Det finns också, om man är på den norra delen av berget, så kan man se ut mot centrala delarna av Kramfors. Och här finns även en plats där SM i backhoppning avgjordes 1912. Man kan se formen av överbacken i riktning ner mot parkeringen som ligger i anslutning till Willys. Förmodligen var det ungefär på parkeringen där som man landade deltagarna i backhoppnings-SM 1912.